stora frågorna inom digital arkivering idag? Och vilka utmaningar står vi inför framåt? Ja, de stora frågorna handlar ju om att det pågår en digitalisering i stort i samhället. Och som en led eller en del av detta så behöver vi ha e-arkivlösningar. Och det gäller ju att hitta en helhet, en välfungerande informationshantering i den digitala världen. Och i det så gäller det då att etablera bra lösningar. Det som är e-arkivens utmaningar är att e-arkiv kan stå för så väldigt mycket olika saker. Det kan vara att man vill arkivera information som man vill bearbeta igen. Det är inte det vanligaste, men det kan vara så. Det kan också vara att man vill ha information som man kan ta, som är liksom fixerad, som man har arkiverat och man vill ta, läsa den igen som referens eller veta vad man har gjort. Och sen är tidsperspektivet också avgörande ifall det är någon form av slutarkiv för lång tid eller om det är en mer kortare arkivering eller så vi tänker oss. Ett verksamhetsarkiv? Ja, precis. Ibland pratar man om mellanarkiv eller mellanlagringstjänster och kontra slutarkiv. Och ibland så blir det mest en förvirring av ord. Det handlar ju alltid oavsett vad man kallar saker om att hitta bra lösningar för den verksamhet man befinner sig i. Och här har ju offentlig sektor en annan kravbild än många företag till exempel. Så där finns det ju ganska stora olikheter ofta i hur man resonerar då. Jag skulle vilja sammanfatta det som att digitaliseringen och etablera det här digitala från ax till limpa, det är liksom det är utmaningen, det är det viktiga. Och det är inte system eller teknik i sig, utan det är organisation och vilken information som ska finnas kvar och sådär. Det är det som är de frågor som många organisationer brottas med. Vi på Comprima upplever att e-arkivering inom kommuner har tagit fart ganska ordentligt nu. Hur ser ni på Dokumentinfo på det? Ja, det har ju hänt någonting de senaste åren, absolut. Det från att det har varit, vad ska man säga, ganska stillastående som marknad där man köper systemstöd, så har ju det gått ut en del påbud eller önskemål, eller hur man ska uttrycka det, från SKL om att kommuner ska investera i e-arkiv. Och det finns ju också, som ni känner till, och använder er av också, ett ramavtal som många kommuner har använt för att köpa e-arkivlösningar. Och det är ju förstås positivt. Samtidigt så finns det ju jättemånga kommuner som inte har kommit så långt. Så att även om det händer mycket mer än tidigare, så finns det ju en hel del, om det nu är kanske uppskattningsvis ungefär hälften av kommunerna som fortfarande inte riktigt har kommit till skott, eller hur man ska uttrycka det. Sen ska man ju också komma ihåg att det här att köpa e-arkivet är ju det första steget. Sen gäller det ju att använda det också, och det är ju också en resa. Så att även efter att man liksom har gjort investeringen och kanske köpt Comprimas eller någon annan leverantörs e-arkivlösning, så gäller det ju att fylla den med någon vettig information. Vilka är just de viktiga frågorna att tänka på när kommuner och andra offentliga myndigheter börjar en upphandling av e-arkiv? Jag tror att det viktiga är vad man egentligen vill ha för någonting, och att man hittar lösningar som på något vis tar sikte i ganska konkreta behov. Så att ifall man till exempel upptäcker att vi har svårt att hantera en informationsmängd digitalt, så att man liksom hittar den nyttan som man efterlyser i det systemlösning man skaffar sig eller köper. Ibland tenderar man till att kravställa en herrans massa krav, och en del är kanske inte aktuellt att göra, i alla fall inte på kort sikt. Och det viktiga är att man fångar på ett bra sätt det som är viktigt att göra på kort sikt. Och det upplever jag väl också att kommuner har blivit bättre på. Förr så var det ganska vanligt att man liksom lite grann kopierade sin grannkommunens kravspecifikation och ibland kanske inte ens förstod riktigt varför man ställde vissa krav då. Och det är ju förstås inte någon vidare bra väg, utan det gäller ju att värdera vad är det vi behöver här hos oss i första hand. Och sen är det ju bra att testa marknaden, alltså kontakta leverantörer och demonstrera och fråga om man kan få låna eller ha kortare piloter eller tester, så att man får en känsla för vad de här systemen verkligen kan innan man har köpt dem, så att säga. Finns det, eller kommer det någon ny teknik, eller kanske till och med nya regleringar och lagar
som kommer att förändra våra digitala arbetsprocesser framöver? Ja, när det gäller teknik så är det klart att det händer hela tiden en massa saker, och det som ju påverkar det här väldigt mycket, det är vilken teknik vi använder, vilken typ av media är det vi liksom jobbar med, och där är ju rörliga ljud och bilder en ganska, det ökar ju hela tiden, och då behöver vi också kunna ta hand om det på ett bra sätt. Och sen så sker ju mycket mera digitalt nu, så att fånga signaturer som vi traditionellt sett har fångat på papper. Alltså den här äkthetsfångsten är ju viktig i vissa sammanhang. Att man säkerställer att det verkligen var den här versionen av det elektroniska dokumentet som skickades. Men jag tror ändå inte att tekniken i sig är det stora, utan det är nog snarare den här klassiska konflikten mellan att arkivera information och lagra information och att ta bort information av integritetsskäl. Och det har ju kommit till sin spets nu lite grann med det här som kallas för GDPR eller dataskyddsförordningen, som ju börjar gälla nästa år. Och det är väl den som kanske just nu är mest uppmärksamma när det handlar om regelförändringar. Och man kan ju säga att det är en skärpning av personuppgiftslagen som finns, och den har fått mycket uppmärksamhet, och det beror väl åtminstone delvis på att vi generellt i svenska organisationer inte är så bra på personuppgiftslagen, så att det innebär ganska mycket arbete att leva upp till de här integritetslagstiftningen, och lagen i sig innebär väl inte, ja det innebär en skärpning och så, men inte så jättestor skillnad ändå mot hur det var tidigare. Ni på Dokumentinfo har ju startat ett nätverk som heter Arkiv E, om jag minns rätt. Vad är syftet där? Ja, vi har ju startat ett nätverk. Det är väl mer att prova lite olika former. Vi jobbar ju med frågor som har med till exempel elektronisk arkivering och e-arkiv att göra på lite olika sätt. Vi är ju i grunden ett konsultbolag, men vi har också kurser, vi arrangerar konferenser om e-arkivering, och nu har vi också startat ett nätverk som mera bygger på att man ska kunna träffas och utbyta erfarenheter, och att folk som anmäler sig till det här nätverket, de står så att säga själv, nätverket står själva för innehållet och vi administrerar nätverket och ser till att det blir av några träffar. Och tanken är att etablera bra mötesplatser där man kan diskutera de här frågorna och kanske lära av varandra på ett lite mer strukturerat sätt i nätverksform då. Och det som kanske skiljer det här nätverket ifrån andra, det är ju också att det är öppet för i stort sett alla, så att man behöver inte vara kommun eller stat eller arkivarie eller sådär, utan alla som har ett intresse, även till exempel leverantörer, får ju vara med i nätverket. Så det handlar om att träffas och utbyta erfarenheter. Däremot om man nu är leverantör så ska man inte sälja, det är liksom inte en mötesplats för försäljning så, utan erfarenhetsutbyte. Och det, alltså vi har något 30-tal medlemmar just nu som är individer. Det kostar ett par hundralappar per år att vara med, och man träffas två gånger per år. Så att vi provade förra året och vi tycker väl att det går ganska, ganska bra. Vi har haft två träffar och ja, synd att säga att de har varit välbesökta, men det var ändå en samling. Ganska mycket människor i Stockholm där vi var senast nu. Då önskar vi Olle Ebbinghaus och Dokumentinfo lycka till med det nya nätverket. Och tacka för den här lilla pratstunden. Ja, tack så mycket.